detta gjort omslaget till. Det är alltså linoleumtryck. Och de finns ju där nere. När de gjorde... Finns alla krönikor kvar? Ja. Gör de. Ja. Elin var ju sekreterare, så hon har ju skrivit i de första. Ja. Allting finns med. Ja. Och den ges ut fortfarande? Ja. Ja. Om man ska gå... Vi har bundit in fram till 84. Och sen försökte vi att binda in fortsättningen. Ja. Så vi gick ut med erbjudande. Mm. Att de fick rabatt. Ja. Om vi var 10 stycken. Det var bara en enda som nappade. Jaså. På det. Det tycker jag var synd. Ja, visst. Så det här. Det som bodde före oss i berg förstod sin jord och sina djur. I grunden kände deras önskningar och behov. Ja. Ja. Och det hade Elin Wägner skrivit då? Ja, hon skrivit, ja. De visste att ta vara på allting och utnyttja det på rätt sätt. Om man undantar den del av skörden som gick till brännvin. Och hon flyttade ju ner för gott 29. Huset var väl färdigt 25-26. Mm. Vi har inte fått hitta papper exakt på datum. Men det här huset, det var ju specialbyggt. Ja, det var Carl Bergsten som har ritat det. Just det. Ja, och det märks ju på inredningen att alla detaljer utnyttjar alla skrymslen och sådär. Ja. Men det är kul att se, för att vi har ju alla hans ritningar. Så han ritade ju stora herrgårdar, Måbacka och sånt där. Ja, ja. Men hon ville ju ha något som passade in i denna miljö. Ja, just det. En smålandsstuga. Ja, ja. Hon polade ju med Sigfrid Sivert ett tag. Ja. Men jag tror att när han kom ner och fick se henne i ett par gamla långbyxor och en gammal urblekt tröja. Då tyckte han det var inte så intressant. Nej. I den här lilla byn. Nej. Hon lyckades alltid bli förälskad i fel kara av någon anledning. Ja. Han Jönsson. Och, ja, just det. Och sen blev hon väl förälskad i någon av de här militärerna där nere i Tyskland. Jaha. Då när hon var nere och försökte hindra andra världskriget. Ja, just det. Just det. Ja. Det var nog inte lätt att komma som kvinna och tala för fred och jämställdhet. Nej, nej. Men det var väl samma sak när hon kom hit? Ja, oh ja. Och la sig i jordbruk och... Ja. När Flori, hon bjöd in alla bönderna till ett samtal i bygdegården. Det var väl omkring 40, jag har inte fått åtalet riktigt. Och sa till bönderna att ni ska inte använda traktor, för den är ju för tung så den pressar ju ihop jorden. Mm. Så att mikroorganismerna inte kan arbeta. Och likadant påsarskiten, det är inte bra. För att då suger man ur jorden, man nyttjar jorden för mycket då. Ja. Och då hade de ju äntligen fått hjälp att hantera alla de här steniga åkrarna. Och de fick lite bättre skördar. Mm. Så de blev ju utbuade. Direkt utbuade. Mm. För där kom en borgarkvinna från Stockholm och en från Göteborg. Mm. Men Flori kunde ju jordbruk. För hennes föräldrar hade ju en gård i Halmstad. Eller i Halland. Mm. Men när du var ung och barn... träffade du Elin Wägner då? Och var du rädd för henne? Eller var hon en auktoritet? Ja, hon var ju en auktoritet. Hon kom ju från prästsläkten. Från prästgården. Och Alfred Ekedal var ju den som regerade här i berg. Ja. Men hon, dels var hon auktoritet då för att hon kom från prästhem. Ja. Och sen var hon en kändis. Ja. Så det var mycket som... Ja, och hennes personlighet inte att förglömma. Hur då? Hon hade en barriär runt sig. Ja. Man kom inte nära fru Wägner. Nej. Det var till och med så när hon var väldigt gammal och sjuk så
släppte hon inte folken på sig? Nej. Inte ens Flori öppnade hon sig riktigt det innersta för. Trots att hon bodde hos Flori de sista månaderna. Ja. Det var Linnea då som... Nej, det var Lisa Ekedal, kusinen. Som var den som var absolut närmast. Jaha. Men ni, när ni gick förbi och sålde grejer och sånt, gick man in till Elin Wägner då? Eller var man lite rädd? Nej, då gick man till Linnea. Jaha. Ja. Ja. Vad tyckte bygdens folk om att hon skrev om saker som hade hänt här och så? Tyckte man att det var obehagligt? Nej, det gjorde de inte. Därför att det hon skrev som i krönikan och så, och det... Det var ju till förmån för landsbygden. Ja, ja. Och berg. Ja. Men när hon skrev till exempel Åsa Hanna, hur mycket är hämtat från verkligheten? Och... Det har tolkborna inte förlåtit henne än. Jag vet att en av släktingarna som bor här i berg, som var släkt med Åsa Hanna, varenda gång jag träffade henne så sa hon, hon var också en sån där människa med humör. Tänk att förvägna att skriva om något sådant, det var väl oförskämt. Redan när jag fyllde ett år så fick jag ett fint smycke av henne. Av elfenben, en liten ros utskuren. Jag måste läsa om biografin, för nu har jag ju glömt den. Och den var jätteintressant för mig att läsa. I den första delen, då fick jag ju lära mig vad som verkligen hände i prästgården. För alla talade om prästgården och såg upp till. Det var ju något speciellt med Alfred Ekedal och de där nere. Sen i andra delen, då fick jag ju lära mig den tiden mellan världskrigen. Och det för att det fick man ju inte lära sig i skolan, det som hände samtidigt. Just det. Mm. För jag vet, Elin hon följde ju krigshändelserna på den stora kartan i matsalen. Den hängde ju där så länge jag minns. Tog hon hörbar ställning i kriget? Eller, ja, det gjorde hon ju. Så att hon ställde ju upp politiskt. Mm. Hon var ju långt åt vänster från början, men sen gick hon ju mer åt mig någonstans. Men här i liksom byn och bygden, hur såg man på Elins pacifism? Och, ja, det tyckte de ju var lite knepigt. Ja. För man måste ju försvara sig när man blir angripen. Så. Tyskarna var ju alla rädda för. Ja. Jaha, så var det allmänt att man var rädd. Oh, ja. Ja, alla ska jag väl inte säga. Nej. Jag tror det fanns en som höll på honom. Ja. Mm-hmm. Då gick det ett rykte att när hon hade dött då, att hon ville inte bli begravd här på Bergs kyrkogård. Därför att de hade tagit ner de träden. Hon dog ju uppe hos Flori i Rösus och sen kördes hon ju på den gamla likvagnen. Och sen kördes den ner till Lilla Björka ju, och ställdes på altanen. För där var Elins älsklingsplats. Det finns ju ett fotografi där hon sitter väl nerbäddad. En solig vårdag är det nog. Då var det mycket folk där nere. Smålands nation var ju med och gick med fanan upp. Sen var vi 8 flickor som var in i kyrkan. Och vi var väl 4 från berg och 4 från lädja. Och sen skulle vi servera på middagen. Mm. Men det måste varit ovanligt att 8 flickor var. Ja, det hade aldrig förekommit. När alla hade talat färdigt, då var det en grupp med polska flyktingflickor som kom fram och sjöng i en polsk visa. Det var jättefint. Varför gjorde de det? Hade de någon... Jo,
Därför att då under kriget, då gjorde Elin och Flore så att polska flyktingar kunde komma hit till, de var förlagda i Åby. Jag sa på ett möte att nu är för Gillsjö 92 år, så nu händer det nog snart något på Lilla Björka. Hur ställer sig hembygdsföreningen då? Karlarna, de satt, de tittar ner i knät. Ingen sa någonting. De är inte mycket för att prata, men då blev de väldigt, väldigt tysta. Så det fattades inga beslut. Efteråt sen när vi hade rest oss och skulle dricka kaffe, så hörde jag ett par gubbar stå och prata. Och den ene sa att, ja, det tjabbas så mycket om det där fruntimret. Vad är det för märkvärdigt med henne? Så det var synen bland ungkarlarna. Och det var 94 alltså? Det var 94.